Då hör hon plötsligt steg på trappan. Och knuggar som bankar på hennes dörr. Too. Have I, in my constant pursuit of individual success, developed this tendency to take everything as an individual defeat? Det finns ett nu, det finns ett andra. Jag visste. I fuck. Give it manus! Alltså, finns det riktig kärlek, eller är det något vi tror? Findes. Altså, hvad er det, der gør, at to mennesker bliver forelsket? Det kan man jo ikke helt vide. Og det er jo noget, vi faktisk godt kan genkende i dagens samfund, synes jeg. Altså, så selvom vi laver en 1700-tals film, så kan både dig og mig virkelig genkende os selv, hvis man. Hvad hænder med pojken? Barnen. Stakker. Stakker stekle. Börjar du tro på mig? Fascinerende historie, bare. Ett tidsdokument. Hon var där igen i natt. Menar du att du såg henne? Polisen! Släpp vapnet! Hjälp mig med hvis du gerne vil hjælpe mig med noget, så synes jeg, at du skal prøve at fange noget kokain til mig. Kan du skaffe noget kokain? Fint, så siger vi det. Hej. Okay, David. Men dit nummer? Hvordan skal jeg gå videre, hvad det er? Jeg kan følge med det, mener Stetta. Så sjovt ska man lukka här. Jag kan inte. Så jag går bara förbi och nickar. Säger hej. Och så går jag ut med en klump i magen. Thoughts are swarming my mind. They bombard me from all angles. They can both enrich and destroy me. I should have had a boob job. Should have had a bigger penis. I should have shaved my pussy and botoxed my face. Ja, men du förstår det väl att det är ditt? Nej, jag vet inte vad jag vill. Men vi kan väl ses och prata om det. Du kan väl försöka komma ifrån. Du, jag måste sluta nu. Jag är inte tillbaka senare. Okej, bra. Tack så mycket. Jag pratar med TV-gänget. De satt och skulle bli 10-15 stycken till middagen. Vad bra, älskling. Tack.